What happened? Hey, Samas, and welcome back! Hörni, det här är min lillebror som är typ 2 meter lång. Vi har gjort några videos ihop, du har varit med några gånger, så ni kanske känner igen honom. Jore heter du. Jore. Hur gammal är du? 21. Var kommer du ifrån? Jönköping. Ni har uppskattat mina tidigare stylingvideos, så idag tänkte jag styla ingen mindre än min bror. Och vet, fan, vet du nice, vad? Alltså. Alltså jag är så taggad på det här. Same. För att du har en väldigt basic stil. Alltså, okay. Snyggt, men normalt. Förstår du? Vi köper det, vi köper det. Men beskriv din stil då. Nej, men jag har faktiskt inte mycket färg nu när du säger det. Ja, du vill man ser det, alltså så. Men du har ju fått väldigt mycket bättre stil de senaste åren. Sen ja, du flyttade till Stockholm speciellt. Du vågar mer. Ja. Men idag så ska jag utsätta dig för lite utmaningar. Vi har färg. Vi har lite så här tracksuits. Okay. Lite mer absolut åt street-hållet. Kepsar och sådär. Alltså jag är så taggad på det här. Armin har varit så himla duktig till att välja ut outfits. Och jag har ingen aning vad jag ska på mig. Nej. Armin, hur många outfits har vi? 4 totalt. 4 feta outfits. Nice. Är du redo? Ja, fan. Innan vi sätter igång så vill jag bara säga att med koden ANTONIA15 så får ni hela 15% rabatt på Junkyards hemsida om ni handlar över 500 spänn! Och allt som vi visar upp idag kommer finnas i beskrivningen. Nu kör vi! Oj! Gå förutom där. Så ses vi snart. Oh my god, förresten! Min outfit också från Junkyard. Alltså jag tror inte ni har sett min klänning många gånger. I know you like it. Ew. Är du klar? Ja. Kom ut. Oj! Yeah! Det är nice, det är inte för mycket färg än så länge. Nej, men sen, alltså, wow! Det är lite mycket materialet, det är nice, så här lite regnklädigt. Vad säger man då? Regnklädigt! Visst, men det är ju det, så här. Nej, det kallas tracksuit, eller? Tracksuit. Det är nice i alla fall. Men jag var lite orolig att du inte skulle gilla tracksuit-materialet, men det gör du. Och jag tror att du har den här. Nej, det är det. Nej, det är fel. Är det fel? Så, nu är det rätt. Alltså, Jore, du är så snygg i det här. Visst, vad tycker du? Ett par snygga sneakers, vänta för fan. Jag har beställt ett par Nike Air Force. Ta på dig dem. Du spoilar sen, men det är bättre än julafton. Bättre än julafton. Har du en lång och en kort strumpa? Hit med strumporna. Ge mig Nike strumporna. Ta av dig dem igen. Ja. Helvete, Jore. Du har på riktigt en lång och en kort. Ja, det inte. Man köper nya. Av med dem! Ta de strumporna fort! Oh wow! Jag känner mig helt fresh. Alltså din outfit, har du sett i spegeln? Kolla bara snabbt. Kolla, där har du helkropp. Där borta har du helkropp. Ser du eller? Snyggt va? I look fresh. Du look jävligt fresh. Visst. Alltså det är så nice om ni ser ryggen här. Så fin. Hur känns det? Jag känner mig som en ny människa. Visst är det nice med ny outfit? Visst, ta hela. Men det är nytt verkligen, du skulle aldrig köpa det här själv. Alltså jo. Skulle du? Jo, om du så. Går på i Nike-affär skulle du bara, exakt det här. Jag tror jo, du skulle... Jag tycker du har... det. Ah, okej. Okay. Det var nice. Yeah! Hey. Ska vi gå vidare till nästa avsnitt? I'm... Du ska behålla underdelen och skorna just nu. För vi kommer att sätta på en hoodie och en keps. Så att du ska få känna på att du kan fortfarande... Behålla, men vi ska styla om lite grann. Okej. Okay. Är du med? Ja. Kom, get back in there! Carmen! Oh my god! Alltså, det är fortfarande väldigt... Inte så mycket färgat. Ja, men det kommer. Jag har bara en outfit. Det är i alla fall nice. Det är ju färg. Du har orange, du har rött. Vi har blandat med grått, svart. Kepsen är skitsnygg. Den är nice, visst? Ja. Alltså wow, det här var så, förlåt jag såg typ rapa hela tiden. Det här var så nice. Väldigt bekvämt. Ja, fan. Och snyggt. Mm. Vi ska byta skor också. Jag vill att du testar på varandra. Alltså ser ni här eller? Jag vill att du byter. För de här matchar ju tröjan. Nej men alltså gjorde det så nice. Ser man skorna?
Det är så nice. You look fresh my brother! Jag är riktigt snabb nu alltså. Ja, du är så snygg. Vad fan. Ska vi köra på nästa outfit? Nej. För det här var väldigt safe. Jag trodde du skulle tycka det var en liten utmaning. Men va? Nej, det var ju skitnice. Det var awesome, men det är bra att du gillar det. Ja. Vi kör på nästa. Här har vi jackan som vi ska använda till en annan outfit sen. Okay. Men jag vill att vi testar att byta den här jackan. Den här jackan är reversible. Du kan alltså ha på den sidan. Och du kan ha på den sidan. Så vi ska vända den ut och in nu. Så tar du den så länge. Alltså där kommer en helt annan outfit! Och det passar ihop med byxorna här. Kolla här nu. Den här jackan är faktiskt i storlek L. Och jag var rädd att du skulle tycka att det blir för stort. Men när du har hoodie och så här under. Alltså det är så nice. Helt annan outfit. Och du ser att det matchar byxorna. Styla lite. Måste styla. De bestämmer nog. Så. Nice brorsan! Hej! Nej men alltså du är så snygg. Hur känns det här? Det känns nice. Kolla i spegeln. Du ser ju inte ens dig själv. Oh my god! Gå till andra spegeln där borta. Gå till den stora spegeln. I'm like a proud mom. Shit. Jag slabbar in dig nu. Nice va? Ja fan. Det här kan du verkligen använda. Ja, det passar absolut. Verkligen dig. Gud, så chill, du vet, men ändå lite fresh. Exakt. Are you ready for the next outfit? Si, si. Oh, döda mig. Byt om, så ses vi snabbt. Jag vill att du vänder jackan ut och in nu igen. När du kommer tillbaka. Bra. Kom ut! Kom ut då! Gjorde dansa ut nu. Okej, får jag se då? Det här var en liten utmaning att använda en bucket här. Ja, jag vill testa faktiskt. Men det är coolt. Det är coolt. It's okay. Men kom hit! De men jag måste ju dyfta. Men kom hit då! Här har vi då en jättestor bandbag. Alltså jag visste faktiskt inte att den skulle vara så här stor när jag beställde den. Jag också när jag såg den, jag bara... Ja, oh, hello! Men den är väldigt cool för de som kan bära upp det här. Och jag fattar om det kanske känns mycket. Bucket här har du aldrig använt förut. Det var faktiskt Jores enda önskemål. Ja, men det är bucket här! Ja, fan. Men jag tycker du passar det. Tycker du? Alltså det är nice. Du behöver inte dra ner den så. Så. Den är cool. Ska vi ta av den här så att vi får se hela jackan, för nu har vi vänt på den ut och in. Alltså tänk, du köper en jacka men du får liksom två jackor för en. Ja, kanske för en. Den är verkligen som helt två olika jackor. Mm. Oh my god! Oh, är det något där bak? Det är Nike-märke. Oh. Här har vi en all black outfit. Mm-hmm. Vi har behållt skorna. Sånt här älskar jag. Det här var jävligt snyggt. Visst. Ska du testa kepsen också med detta? Bara kommer för att se känslan. En sekund. Ja. Visst. Yes. Det här var ju nice, eller hur? Snyggt, brorsan! Ja, det var riktigt snyggt. Här ser vi ju att jackan och byxorna är ju typ ett set. Alltså, utan att de är dom det. Känns det här bra? Ja. Mm? Det här är någonting du kommer att använda. Ja, jag vet. Fan, vad snygg du är! Samma ett, min stil, you know. Way! Det här. Ja, det här är en utmaning. Ja, jag tror det. Gå och byt om. Ses vi snart. Det här blir nog den allra största utmaningen för Jore. Det ska vara en kappa. Han har typ aldrig använt en kappa. Mycket vitt. Och sen har vi ett par skitsnygga skor. Kolla här. Alltså den här, jag hoppas verkligen att han kommer att gilla det här. För det här är verkligen så nytt för honom. Och jag vill att han ska börja klä sig lite mer så här. Är du klar? Come out here, bitch! Oh my god. Alltså, jag är inte så van vid sånt här. Jag vet. Det är fett faktiskt. Alltså, det här är en jätteutmaning för dig. Ja. All white. Hey, det här ja, det är var nice. Det är så snyggt. Jag har ett par skor till dig, vänta. Blunda! Kolla. De har vi matchat tillsammans med. Alltså, du ser här. Ja. Ta på dem nu då. Mm. Kolla! Alltså du är så snygg! Visst! Det här är så nice, du känns som en mössan. Mössan. Jag vill att du provar den här outfiten med den svarta Nike-kepsen. Svarta Nike-kepsen? Ja. I'll be right back. Kom det här var lite bättre faktiskt. Det här känns bättre. Mössan, ja. Ja. Det var nice. Det här gjorde, alltså det här. Du är 10 av 10! Beror! Alltså du är...
Du är så cool. Visst? Det här är stil. Det är så här Armin kommer till jobbet varenda dag. Oh, han har så snygg Armin. Ja, du kommer. Väldigt snyggt. Kan jag make så snyggt. Jag diggar det som fan. Så. Kommer du använda kappan? Kappan? Inte vad? Armin, kolla! Oh! Alltså, det är så fashion. Det är så fashion det kan bli, vet du. Mm. Det ser så fly ut nu. Jag vill att vi testar att ta bort kappan och så tar vi den här igen. Jag vill verkligen att du ska känna att du kan mix and match. Mix and match. Bam! Men kolla. Men kom, du kan gå ut från kameran! Kom, du kan gå ut! Okej. Han klär på sig, sen drar han bara. You can't just leave them hanging there. I'm sorry guys. Ja, det här var snyggt du gjorde. Ja, jag vet inte hur det ser ut nu. Ja, men gå. Snyggt va? Ja, fan. Men jag vill göra en sak till. En sak till? Ta av den. Take it off! Okay. Vi ska vända på den också. Alltså den här följen med det vita. Nej, men alltså jag har dör. Let me see. Ja, då har jag. Nej, det här var snyggt. Det här gillar du, eller hur? Gå och kolla i stegen. Oh my god! Kläder, alltså jag har verkligen... Det där var en roast, så fan. Men snälla, kom hit nu. Okej. Okay. Vilken var din favorit? Gillade den. Ja. Och sen... Nej, okej, okay, plagg då. Ja. Ja, ja, den. Sen snyggade den första outfiten. Mm. Och så lite gråsvart. Mm. Alltså helt ärligt, jag gillar allt. Ja, alltså det var mitt mål. Jag hoppas verkligen att du kommer börja klä dig mer så här. Att du kommer mixa och matcha. Den här jackan är ju två jackor i en. Mm-hmm. Så den här måste du börja använda för det är accessoarer. Oh, det är viktigt i en outfit. Det är viktigt i en outfit. Ja. Varför rekommenderar alltså, du så här? Alltså det jävla ljuggis. Öppna jackan. Oh my god. Jo, jag tycker att alla hans byxor är korta. Du tycker att det här är kort. Men det är för att våra ljuggifars har alltid sagt till oss ni måste ha några byxor. Det är itryckt här. Det är inte släppa det. Så här. Snyggt, Jore. Fan vad snygg du är, jag är så nöjd. My brother is looking at the time! Hörni, det var allting för den här videon. Tack så fan för att du var med. Tack så fan för att du var med. Vi kan göra en till sån här någon gång. Det tycker jag. Det är bara gratis kläder. Glöm inte Antonia 15, då får ni 50% rabatt på ert köp. Om ni handlar för över 500 spänn. Länk till Jordes kläder finns i beskrivningen. And I will see you soon! Bye! Thank you.